Ja, jag kommer rösta på UFO och Otto varje gång, oavsett. Ja, alltså, det har ju varit om varje gång nu alltså. Otto, du har fått koden va? Otto håller på att trixa med Bandicam nu. Den där filen så hela sus ut. Johan skickat jävla virus till Otto nu. Tänk när han var ung, då var han Otto-pojk, nu är han Otto-man. Wow. Nej. Men kör en runda utan mig. Jag måste lösa det här. Okay. Gör det. Okay. En runda utan Otto. Ja, det kommer bli den bästa rundan alltså. Det kommer njuter jag detta. Det är fett. Jag är inte imposter. Jag har Tricky D efter mig, den här nya filuren som jag inte riktigt vet vem det är, men... Åtta! Ingen här. Vad hände? Vem var det som kastade? Det är skönt att inte bli dödad. Först två gloten hittades i admin när jag gick från kafeteria till admin. Jag röstar på Tuffa Uffe direkt. Är det någon som inte har gått med någon? Jag är osäker på om jag lever, håller på att säga. Men alltså, jag tror du lever än så länge. Okej, alltså det verkar ju så. Jag skippar denna. Pro-tip är också rent matematiskt att aldrig rösta om man är 7 eller mer. Nu är det för sent. Det låter som en ursäkt att inte rösta på dig, Figgen, eller någonting. Ja, jo. Skippa den här gången, rösta inte på mig. Kan vi inte bara bestämma att alla signar en partner? Typ att Basse går med Felix, Tricky D går liksom med syster. Det kommer inte de som är imposters gillar. Jo, men vi gör detta nu. Basse går med Felix, Tricky D går med syster, Figgen går med Peachy och Tuffe Uffe går med mig. Okej, okay, testar det. Vi gör det. Vi testar det. Ja, men då går vi tillsammans då, Basse. Antar jag. Ja, det gör vi. Jag tänker inte gå med någon, jag tänker göra mitt jobb. Jag tänker inte gå med Johan för jag tror han är så jävla suspekt. Så Tuffe, nu går vi tillsammans. Ska se vad du hittar på för någonting. Nu är du Johan. Jag tror att det är du för att du vill gå själv med mig och mörda mig. Så nu tänker jag gå här. Tuffe, kom nu. Kom nu Tuffe. Fan, jag måste göra mina tasks. Helvete. Nej, Tuffe är för smet iväg. Vad fan? Nej, han är där på andra sidan. Öppna för fan. Kom nu så gör vi lite tasks. Kom igen nu Tuffe. Och här var det folk. Oh! Var det här? Det var ljusblå. Jag såg! Vad såg du? Vad såg du som en jävla maffia? Vad såg du egentligen? Vad såg du? Jag såg ett blått sken hoppa ner i en trumma. Det kan vara lila eller blått, men jag tror att det är Basse. Jag kom precis in i rummet så två döda. Jag kan vouch för det. Jag såg Basse gå in i rummet. Min hjärna sa att det var ljusblått som hoppade ner, men vi har inte ens någon ljusblå. Nej, hur skulle det vara det? Men därför måste det vara den närmsta, så antingen någon ljus, det måste vara syster eller Peachy. Ja, det blir inte bara. Kan det vara den där Tricky? Det kan vara Tricky var det. Tricky. Tut. Nu vet jag vad jag såg. Okej. Det var någon som hade polisuniform på sig. Som var ljusblå. Tricky D. Jag vill mig. Tricky D, din lilla imposter. Jag är ingen imposter. Du har polisuniform på dig och tror att du är så cool som polis. Men du är en mördare. Du kapar folk på mitten och lämnar deras stora ben i kroppen. Jag har bortat. Jag har bortat. Alltså ut med han sen. Alltså han snackar skit. Tänk om jag förstör allting nu. Att ni inte såg syster, det är där som är så jävla. Fan också. Fan vad dålig är. Åh, jag förstörde allting där ju. Ufo, det var systers byxor som förvillade dig. Det måste vara, hoppar man ner med huvudet före? Nej. Men det vilket jävla skitspel. Skitjävla. Tack så mycket Ryan. Nej men vaff. Nej men det är kul. Det är kul spel här. Vänta, va? Nej då. Osar emergency meeting. Basse hoppa i vänt. Vad är det för trams? Så besviken på det, Basse. Trodde inte det om dig. Dumma det, Basse. Ja, det här gick inte bra. Och så var jag oskyldig. Ja, men du säger ingenting. Nej, jag är inte så bra på det. Det är ju Felix, han är så jävla sus. Det låg en kropp här vid Electrical och jag vet bara att Peachy var med mig hela tiden. Känns lite som att det är tuffa. Han stod bara stilla när den gick igång. Ska ni rösta ut mig nu? Ja, är det så? Jag kommer rösta. Farväl, grymma värld! Det var ett bra val oavsett om du var imposter eller inte. Bra val. Nu är jag spöka i alla fall. Nu kan jag göra mina tasks här, det är bra. Vi får se om glotten är mördaren. Det kan så vara så. Fan också, det var glotten. Alltså för helvete. Då var det säkert inte Tuffe Uffe heller.
Får vi se vem som hittar mitt lik då. Här ligger jag död, som ni ser, kapad. Felix hittar, ska se om han reportar. Han reportar inte, eller? Han försöker hitta en report. Det går sådär, nu hittar han en report. Ja, men jag tror på gluten alltså. Ja. Det, jag har redan röstat på det. Så att. Ingen var ejected. Alltså, Impostors kommer vinna nu. Impostors kommer vinna nu. Okej, gluten är uppenbarligen. Ni såg han hoppa upp där vänstern. Han dödar pitchen mitt framför. Alltså, vad i helvete. Någon av er är det? Ja, det är gluten. Helt klart. Och Felix har glömt sätta på sitt djur, så han kan inte försvara sig. Okej, jag har pratat en jävla massa. Ni håller inte. Jag glömde att unmuta. Men jag hade den här jävla boxen framför. Så jag såg typ, jag såg inte vad som hände. Jag såg inte vem det var som gjorde den. Jag tror ju mer på gluten. Alltså att det är du som har gjort det. Och hur många tasks har ni kvar? Jag har nog ganska många kvar, tror jag. Syster! Du står ju. Nej! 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 Ja då! Basseboy! Glotenboy! Jävla as är ni! Jävla as! Jag sitter här och skriker. Rösta på gluten, han från Östergötland. Jag sitter också och skriker in i kameran här. Bara rösta på gluten för helst. Det enda som gör att jag kan rösta på Felix är för att han säger att ja, men det är väl jättemånga missions kvar. På riktigt, det här är första gången jag spelar det här jävla spelet. Jag har noll koll på allting. Så att typ så här, att du nämner hur många sådana är kvar. Jag har ingen aning. Jag har på riktigt ingen aning. Ja! Välkommen Godzillas biggest fan den 23 oktober. Vad det? Vad fan? Jag sitter och streamar. Samtidigt så glömde han muta sig själv. Fan! Vad illa det var! Att jag... Nej! Tack så jättemycket Godzillas biggest fan. Men jag tror jag gjorde bort mig där. Så jävla dåligt. Jag måste hitta folk att vara med för fan, så att jag kan ha något jävla alibi. Här, gå med dem. Här, gå en pitchy. What the fuck? Vad hände där? Jag gick precis dit och såg liket jag med samtidigt. Jag skippar. Ja, jag känner att jag har ingenting att gå på just nu alltså. Jag har ingenting heller att gå på. Det där är ett fucking under. Det är ett sånt jävla under att ingen bara tar ut mig där. Hej Basse, din gamle Basse. Bass! Så någon i Reactor, det var Johan, men jag såg inte vem som det var som mördade. Det är två lika Electrical. Ser ju på Figgens jävla stream, så ser ni. Figgen och Tuffe Uffe, de är alltså imposters. Jävla as är de. Yes! Ja! Att folk inte reagerar på att jag blev exalterad där i början. Yes! Det var Uffe som dödade oss båda där alltså. Blocka UFO från att vara imposter. Om vi säger så, anledningen till att jag blev exalterad, det var ett, en donation, två att jag blev imposter. Och jag tänkte, de har mig. Take care. Puss och kram, hej då. Hej då. Okej, jag lyckades i alla fall ta död på en. Och så jag bara en scan i medic. Ames Felix! Skämmes, ta mig fan! Nej, jag har inte sett den sista halva minuten typ. Jag var längst ute till höger och fixade med en nedladdning. Alltså oddsen säger ju att det är Basse eller Felix. Alltså oddsen, de har inte varit den. Jag tar Basse. Han laddar ner någon fil. Det låter inte vara. Faktiskt olagligt att ladda ner Basse. Nej, jag får inte ladda ner Basse. Du åkte på den där lätta alltså. Jag ska hålla koll på Felix nu känner jag alltså. Det är Felix. Jag måste springa och säga till Felix. Nej, fan också. Helvetes jävla... Asapa Felix, du redigerar detta. Skit ner dig din jävla apa. Eller om det är Basse som redigerar det, så säger jag bara kram på det Basse, tycker om dig. Bra. Fan vad bra Pitchy och syster, fan vad bra. Meliodas kan vi väl kicka eller? Kicka Meliodas, tyvärr Meliodas. Otto, är du tillbaka? Jag är tillbaka! Oh, Otto är tillbaka! Hello Bibblan, hur är läget? Vad fan? Kicka åt istället för nu ska vi se här vem det är som är imposter. Det skulle... Så jävla typiskt att det är fucking Basse. Du, nu gör jag så här Basse. Nu är jag död så jag går på Dasse. Får ni snacka detta själva. Och sen så rapporterar vi i kropp. Vem fan var det jag mötte? Ah, vem var det jag mötte?
Är det self-report eller? Nej. Ja, så brukar imposter sig. Ja. Åh, gud. Jag var nere vid jag gjorde chills när någon sprang förbi mig och när jag går precis utanför koms. Basse, var mötte vi tricket? Vi är uppe vid weapons och navigation. Basse kom springande. Ja, jag tror det är Otto. Ja, då är det Basse. Det är Basse då. Då är det Basse, utan tvekan. Ja, det är knappt det där ju. Everything clear. Everything clear. Det var glott. Wow! Wow! My god. Nu åker gloten. Madde tracker. Helvetes jävla. Inte en chans att han går förbi mig där. Jag visar det ju! Helvetes vad tur du har, jävla skötte. Satan i gatan, jävlar. Åh, oh, gloten. Jag står där i väntan. Jag har inte... Jag såg också vänta upp och sen. Det är syster och Kajser, de försöker kasta mig. Jag letar på syster all away just nu. Så dåligt. Oh my god. Jag skulle precis emergency meeting, det är gloten. För att han kom in i security och jag tänkte, hur snabb är du när du var från kafeterian? Och så bara sliter den nacken av mig. Alltså fan vad bra runda har jag. Ja. Liksom. Ja! Ja! Dream Team! Åh, vad jag älskar att vara imposter i det här jävla spelet alltså. Det är det. Man ser ju extra suspekt ut eftersom att man liksom inte har koll på var grejerna finns. Så man bara så här stannar på fel ställen och sånt. Jag stod precis på liket när det hände. Figgen stod på mig, så det är Figgen. Ja, jag misstänker det alltså också. Alltså, that logic, my god. Ja, men, det är någon av er i alla fall. Alltså, varför är det alltid alla på mig? Av erfarenhet. Fan! Det var en bra kill! Det var en bra kill! My god! Ja, nu kommer gloten döda mig. Fan också! Jag kände det på mig. Helvete! Jag såg på komst, det är gul. Det är gul. Får jag prata? Nej, det får du inte. Det är kört. Nej, jag såg dig. Jag såg dig på kamsen. Jag är där framför kamsen. Alltså min kill var ju så jädra bra, men det var en jädra röst ifrån. Fan! Vi vann. Ja då. Ja, det gjorde ni. Jätteduktigt av er. Ja. Nu, skåningarna wins. Ja, alltså, jag älskar att höra den här, alltså, så mycket skånska i den här chatten. Jag är så glad. Alltså, det är så jävla flyt där. Jag gör en fucking 200 IQ-kill. Ingen kan leva egentligen. Jo, den var skitbra. Yes, gloten down. Oh, hej syster, hej då syster. Jag älskar att vara mördare. Kajser, vad gjorde du i security? Jag har inte varit security. Nej, men du gick precis i korridoren vid security och reactor. Och så ligger ett lik precis vid dörren till security. Så att om du missar det så behöver du gå till Specsavers. Johan. Ja? Jag kom från lower reactor. Ja, du och Basse var i lower reactor. Och sen så var jag... Ja, men du kom ju från norr när jag mötte dig nu. Nej, jag kom från söder, gjorde jag. Hur? Du kanske ska gå till Specsavers. Du och jag var och fixade lights tillsammans, Figgen. Jaja, men nu när jag såg dig, jag går förbi security och där ligger ett lik direkt i höger i ingången vid wires. Ja, men jag har inte kommit så långt än. Ja, men du står ju vid mig nu! Nej, det är nog Basse i så fall. Ja, men du är grön, Basse är blå. Kolla, när jag spelar så springer jag liksom med någon, oftast håller koll. Och Basse, kan jag säga, han är helt oskyldig. Han gick och gjorde task. Han hade flera tillfällen att döda mig. Han gjorde inte det. Jag och Basse såg Kajser vid några tillfällen. Vi var vid command liksom i framsidan av skeppet. Ja. Helt plötsligt så kommer du, Figgen, från ingenstans i samband liksom med en död kropp. Mm. Och Felix vet jag. Jag har inte sett Felix innan. Jag har sett Basse. Det är Johan eller Kajser i så fall. För att jag kom från Electrical. Jag röstar Figgen, röstar Figgen. Kom igen, gör det. Ja, fan, jag röstade Felix, förlåt. Fan, ja, men Felix, det är bara ändå. Jag hann inte ens rösta. Men jag tror Felix sviker på grund av majoritet där. Ja, men jag tror fan det är alltså, Felix. Kajser kommer ju från fucking norrut och går söderut! Nej! Jag kommer söderut från norrut! Misstag, boys. Det är Figgen, okej? Okay. Går vi efter Figgen och kollar om han dödar oss. Fan, vad gör du, Figgen? Du kan inte döda mitt framför Basse! Alltså, vad i helvete? Ditt jävla as! hej, Basse! Han gick inte in! Kajser! My god!
Sån jävla Snake! Nej, men nej, det är Basse. Det är Basse då. Du och jag står vid reportknappen just nu. Kajsa, berätta vem det är. Fuck, jag måste unmuta. Jag glömmer att unmuta hela tiden. Ja, nervös kanske. Det är Basse. Det är Basse. Nej, men det är Basse! Nej, det är du ju! Då är det Otto. Nej, men jag är inte jag! Det är inte jag! Klart som fan det är då. Jag är okej, okay, då har vi förlorat. Tack vem det nu är som fuckade upp det här. Okej, okay, det var Otto och vem var den andra då? Nej, det var inte jag. Rätt och fucka upp det där! Fan vad nice! Jävla fan vad nöjd jag är! Jävla as! Bra jobbat Felix! Ja, det var bättre jobbat från din sida måste jag säga. Ja men jag rapporterade dina mord, jag gjorde inte så mycket. Ja, tack så fan för det. Då har vi kört Among Us i typ 2 timmar. För första gången, i alla fall för oss två. Det var väldigt kul. Alltså, jag kände dock att jag har verkligen sugit på det. Samma här. Har inte riktigt kommit in i den, men jag kommer definitivt vilja spela mer. Alltså. Nästa gång är det Minion-spelet som är i fas. Ja, ja men då vi kör på det då. Alltså. Nej, men det var allt för idag. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!